Hej pojkar och flickor. Så att det är reservdäckshållaren framför mig. Mm. Vad lär jag göra då? Och så batteri och grejer med. Och tändstift. Jajamän. Nej. Vänta, Kajsa. Kör! Släpp ut mig! Ja, ut. Han är jättenära på andra sidan höballarna bara. Okej. Okay. Jävlar. Bakom höballarna, han tar cover. Jag kastar i frag. Pusha inte. Jag fick han. Han död. Pusha inte, handgranat ute. Bra. Fy fan, det där höll på att gå åt helvete. Han är död. Är det något gott då? Lar Blaze.